Hi there, I'm Matthias, and this is my YouTube channel. Tjena! Du, jag har stora funderingar på kommentarerna. Nej, men seriöst. Det här är vad som har kommit upp på sistone. Och jag funderar faktiskt på om jag ska ta stryparna i YouTube-kanalen helt. Sen jag flyttar till Lilltorp, så Handy Homes flyttar också till Lilltorp. Och gör jag någonting så kommer det hamna på Lilltorp-sidan. Till grisarna. Jag kommer att publicera mest på Lilltorps YouTube-kanal. Jag postar en länk typ här någonstans.